Okay. Alben snigja, vad det nu är för något. Ja, jag tror på det alltså. Jag sa det. Det är äska. Va? Äska. Äska, ja. Ett. Två. Nej, det är två. Ett. Ett. Kör. Hur många FP sa ni? 60. 395. Ja, har du bara sektar, men jag har 359. Ja, men man kan sätta en FPS limit så blir det mer smooth. Smooth gameplay. Man behöver bara 60. Åh nej, jag glömde mitt namn. Det är inget. Okej, Alben, Alben. Ajved ser jag där. Ajved ser ut som vanligt. Teleporting players. Okej, jag är inne. Oh, där är han där! Nej, nej, var är han? Oh. Det var det dummaste. Vilken donger. Åh herregud. Jag dör. Är det inte hur bra den är? Jo. Vad är det, en sniper också eller? Ja. Rising donger. Åh nej. Jag tappar en del av mitt ansikte. Den här är så OP. Nu ska vi se vägen till vinsten. Kolla vad fint jag springer. Jag är stolt, måste jag säga. Det är därför jag skryter nu. Vad fan? Vänta, är ni där borta redan? World Racing Donger står där uppe på ett tag. Men alltså fan, jag får aldrig några kill. Jag späckar dig nu, men jag måste hålla koll bakom mig också så att ingen kommer in i rummet. Ja, det var asnära att någon gjorde det när jag... När jag precis, när, det var därför jag quittade våran Q. Fint, Alben. Tack. Lever du fortfarande? Du lever ju fortfarande, Alben. Ja, jag vet. Hur är det möjligt? Han kommer här... Oj. Oh, bra Alban. Tack. Vad, vem är som target? Oh, nej. Oh. Jag gillar hur det här funkar liksom. Ja, men det är så man gör Alban. Ja. Nej, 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 nej. Oh. Hej Alban, jag kommer i ditt ansikte. Nej, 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 bakom dig, bakom dig. Är det någon som fokuserar nu? Nej, Alban. Kolla vad jag driftar. Hey Alben, kom och hjälp, kom och hjälp. Vi måste stå i deras spån. Det är aslyst svänga. Vi leder. Alben, det kommer en bakom dig nu. Vill inte hålla koll. Det måste vara otroligt imponerande av dig. Det känns som att alla i teamet bara kretsar kring Alben. Oh, nej. Oj, det är ju en här! Jag har gjort sönder dina ben, Alben. Dog han? We got this.
Och jag gillar det mer. Kolla hur den lagas. Din donger, den har till och med en navel. Ja. What? Kom de före oss? Nej. Jo. Jo, det gjorde de. Hur då? Var de mer än oss? Ja. Ah, ja. Gigi.